Hallå där! Och välkomna till ännu en video på min kanal! Hur ska man ens starta en video? Alltså jag vet inte. Jag har lite dålig energi men... jag känner mig lite lätt obekväm fortfarande. Men... nu kör vi igång med denna video. Idag blir det en sitta ner och prata med er video. Och ni får jättegärna hjälpa mig att komma på andra sådana här videos att göra. För jag har lite grann idétorka. Så droppa en kommentar där nere. Yes. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Då blir jag jätteglad. Ja. Men i dagens video så tänkte jag att ni ska försöka lära känna mig lite bättre. Jag ska nämligen berätta 50 saker om mig själv. Och vissa saker kanske ni redan vet. Men jag tror att det finns en del saker som många inte har riktigt koll på. Vi kör igång. Så det första är att jag får panik när, ni vet, täcket. Ni vet, här är ju de här hålen, så detta är ju kanten som man har upp mot där man sover. Och jag får panik när det liksom täcket har hasat ner och här liksom bara är lakan längst upp. Alltså... kan någon relatera? Så jag kan typ inte. Jag säger, ja men sov nu ändå. Jag orkar inte resa mig upp och fixa det. Men alltså jag kan inte sova med det så. Jag måste liksom gå upp och skaka till det. Det är svinirriterande. Är ni som mig? Jag sover alltid med öronproppar. Jag har som minst vägt 59 kilo och som mest vägt 89 kilo som vuxen. Så där är en skillnad på 30 kilo. Jag blir fruktansvärt obekväm när någon ska fota mig. Och jag vill, alltså jag önskar att jag inte blev det. Men jag blir obekväm, man ska stå ut och bara... mm, hej. Så... jag behöver öva på det, helt enkelt. Jag är en person som hatar att dammsuga. Är du likadan? Alltså fy fan vad tråkigt det är. Man har fram den där och så låter den och så luktar den äckligt och så är den varm och... nej, big no, jag tycker det är skittråkigt. Torkar heller golvet. Jag gillar inte semlor. Jag hatade gymmet faktiskt när jag var yngre. Jag har ätit en hel måltid med två gafflar. Och detta är faktiskt på riktigt, jag gjorde det i grundskolan. Så märkte jag efter hela måltiden att jag hade två gafflar. En gaffel i varje hand. Jag trodde att den ena var en kniv. Jag var helt övertygad, men alltså det var så konstigt. Jag har bajsat ner mig på jobbet under arbetstid. Vidare. Jag har mål att ställa upp i en fitnesstävling. Och blir det nästa år kanske. Jag har en liten fransk bulldog och hon ligger här och sover, så är det något ni hör så är det hon som snarkar. Jag är även gymnastiktränare. Min favoriträtt är lasagne. Eller hamburgare. Men lasagne är verkligen av bästa. Jag sminkar mig väldigt sällan när jag ska till jobbet. Jag har en blogg. Den kan ni se här. Länkar även den i beskrivningen, of course. Jag har en Instagram som ni kan se här. Och även den finns länkad i beskrivningen. Kika gärna in dem så blir jag jätteglad. Jag har köpt en lägenhet och jag flyttar in nästa år. Det är typ ett år kvar. Sockerråtta kan man verkligen kalla mig. Jag älskar godis. Jag har spräckt ett par byxor ute på lekplatsen. Ett par på jobbet.
och ett par på gymmet. Ja, så stelt. Jag har sagt till en kille som skrev till mig att han kunde komma hem till mig och sen så skickade jag en adress till en helt annan person, en person på mitt jobb. Om ni vill ha en storytime på detta så får ni se till och gilla videon så kommer det. Alltså jag var pinsamma saker med. Jag bajsade utanför gymmet en gång eftersom det öppnade senare än vad jag trodde. Och jag orkade helt enkelt inte åka hem. Och jag kunde inte hålla mig den halvtimmen tills det öppnade. Alltså helt sjukt. Jag har även krossat min mobilskärm i bildörren. Jag hade nämligen jackfickan som hängde ner lite och så stängde jag bildörren och jackan var emellan och mobilens glas krossades. Jag har tagit bort min Tinder-profil. Jag har inget förhållande men jag har tagit bort min Tinder. Jag gillar att äta mackor om det är bra mackor liksom. Färskt bröd. Kan jag äta utan pålägg. Det är så gott. Men jag hatar ju också verkligen smör på mackan. Alltså det är så vidrigt. Ja, jag får verkligen kvällningar av det. Men vitlök däremot. Det kan ju vara världens bästa krydda. Och vitlöksbröd då. Så gott. Jag träffade min första pojkvän när jag var 19 år. Och jag har endast haft 2 förhållanden. Mina 2 senaste laptops innan jag köpte den här har jag tappat i golvet så att de har gått sönder. Bra jobbat. Hundtricket är så jävla effektivt på mig. Alltså jag blir ju helt kär i hunden så dock är jag inte så intresserad av ägaren men om de vill få in en fot så tar man en hund så blir jag gosigt. När jag var yngre så drack jag inte kolsyra utan det lärde jag mig först när jag var typ så här 16, 17, 15, 16, 17. Ja, någonstans där. Jag äter antidepressiva och jag har nog gjort någon video om det. Men vill jag ha något? Så kommentera. Jag dricker inte längre alkohol och det är inte så att jag är så här, jag är nykterist utan det funkar inte ihop med mina mediciner och alltså jag känner inget behov av att dricka alkohol så att jag har inte druckit det typ på ett par år riktigt så. Jag är utbildad personlig tränare, kostrådgivare och snickare faktiskt. Jag har jobbat på både Coop och nu då på ICA. Jag har inga trosor på mig just nu. Och sanningen är att jag går ofta runt naken eller i pyjamas hemma om dagarna. Jag åt ofta gröt till frukost innan jag gick på kostschema och just nu vill jag inte äta det för att jag blir så jävla varm av det. Så jag får såna svettningar av att äta varm gröt på morgonen. Alltså jag vet inte. Jag fixar inte det. Och jag har alltid en vattenflaska här vid sängen. Under min skoltid, både grundskolan och gymnasietiden så var jag väldigt blyg, obekväm och osäker på mig själv. Jag har aldrig rökt och aldrig snusat. Om jag vann 1 miljon så skulle jag satsa det på min lägenhet. Jag är inte sponsrad av Lohilo men jag är ambassadör för dem och jag alltså verkligen älskar deras grejer. Jag orkar inte gå ut och festa. Och
Ibland blir jag kallad Agda 70 för att jag är lite som en tant och inte så mycket ungdom. Jag har en barndomskompis som är uppväxt på samma gata som mig. Som jag har varit vän med i hela hennes liv, i hela 25 år sedan hon föddes. Jag är en person som älskar att planera, organisera och hela den biten med att skriva listor, typ att göra listor och skriva kalender och hela den biten. Alltså det är så skönt. Alltså är vi fler. Jag har ett par gånger vaknat av att jag liksom säger någonting samtidigt som jag vaknar. Så att jag typ pratar i sömnen fast jag vaknar och pratar i verkligheten. Jag har ett hål i väggen. Ser ni det där? Det hålet uppkom någon gång när jag sov och helt plötsligt en morgon när jag vaknade så bara fanns det där. Jag har liksom inte känt av att jag har sparkat i väggen eller slått väggen. Men någonting har hänt. Och sista! Om denna videon får 100 likes så lovar jag att göra en storytime om när jag bajsade ner mig på jobbet. Annars kommer det definitivt inte. Men om ni ser till att tumma upp den här, prenumerera på kanalen och sprida det här till dina vänner så... Ja, då får jag tvingas göra den. Nu har jag lovat det, så att då får jag göra det. Men jag tror inte att... Jag tror inte det kommer hända. Det var i alla fall 50 saker om mig och jag hoppas att ni tyckte det var lite underhållande att titta på den här videon. Det har varit kul att spela in till er och lämna gärna förslag på andra videos som jag kan spela in. För det gör jag jättegärna. Tills nästa gång vi hörs så får ni ha det så jättebra. Puss och kram.